Det ser ut som det har kommit post, säger vår Home Assistant, vår smarta hemmasystem. Vi får se om det ligger någonting i brevlådan. Mycket riktigt. Brevbäraren har varit här och lämnat post. Och då får vi en pling i Home Assistant och vi ser det inne på en iPad vi har på väggen att det finns post. Och sedan så kan jag kvittera här att posten är hämtad. Då trycker jag på den knappen där. Jag skulle ju egentligen kunna göra så att jag får så fort jag öppnar den här luckan att den nollställer att posten är hämtad. Hur det här fungerar egentligen det är att om vi öppnar här och tittar så finns det en liten sensor här som känner av när locket öppnas. Den andra delen sitter här uppe i locket. Där uppe i locket och den. Och det är en dörr eller fönstersensor från Akara som jag har där. Som jag satt in där. Vilket betyder bara för att jag öppnade postlådan igen så står det att det finns post. Om jag gör så här och så öppnar jag postlådan nu. Så indikerar den att det finns post. Väldigt smidigt för oss här ute på landet. Och vi försöker ju få så lite post i postlådan som möjligt egentligen. Så då blir det lätt att man missar att det kommer post. Nu skulle jag då kunna sätta en likadan sensor på general, som känner av att luckan har öppnats och då nollställer att posten är hämtad. Men en sån sensor kostar ju en del. Så vi nöjer oss med den här. Och sen så får jag manuellt trycka här på den här när jag varit och hämtat posten. Det är tillräckligt bra automation. Och den här drivs av batteri och skickar sedan signaler upp till vårt bostadshus som är här borta. Så att det är trådlös kommunikation med postlådan. Smidigt eller hur? Mm. Här på vår gård så styr vi flera lampor med rörelsedetektorer och så. Men man kan göra mer när man har lamporna kopplade till en eh, Home Assistant och styra det på andra sätt. Så här kan jag göra så här på vår vedbacke. Här är det mörkt nu. Då kan jag ta telefonen, köra Siri. Tänd stallbacken. Och då tänds lampan här ute på stallbacken. Och då kan jag vara här och pyssla och så. Och sen när jag går tillbaka, släck stallbacken. Och då släcks stallbacken. Just den här lampan som sitter här, den är kopplad till en Plejd. Och så via Plejds Gateway så är den kopplad till vår Home Assistant som gör att jag kan koppla ihop det också med Apples hemapp eller HomeKit. Som gör att jag kan styr, röststyra det via Siri här. En perfekt användning av Home Assistant på en liten gård. När vi kommer in i stallet så känner du igen dig som följer vår kanal. För, för något år sedan så gjorde jag en film om flimmerfri belysning här inne. Och då vet ni ju, du som har tittat, ni andra får reda på det nu, att vi har en played här också. En played puck som skickar en signal till vår led att styra ljuset mellan 0 och 100 procent. Om vi ska vara rent tekniska så är det så att den played pucken skickar en signal mellan 0 och 10 volt som den här lysröret tar emot. Och 0 till 10 volt det blir liksom 0 till 100 procent. Och då kan jag styra den från Home Assistant. här. Jag kan eh, till exempel dra på fullt ljus så att det blir jätteljust här inne. Eller så kan jag dra ner den till eh, ja, 10 procent så blir det lägre belysning. Och det kan jag använda då genom att ta data som Home Assistant kan ta med solnedgång, soluppgång och andra parametrar och simulera en soluppgång här inne i stallet. Eller simulera en solnedgång vid de tidpunkterna som jag tycker passar bra. Jag kan förstås, förutom att justera, bara liksom släcka direkt och tända direkt också om jag vill det. Flimmerfri belysning är en intressant sak. Vi går in i det gamla suggstallet och tittar. Och här inne i det gamla suggstallet så har vi ja, förråd mer eller mindre. Men vi tänker ha andra saker här så småningom. Men i taket finns det fullt med lysrörsarmaturer med gamla hedliga T8-lysrör som är 120 cm långa. Som var avsedda för ljusstallar med IP-klassning och så. Men nu det senaste så hade nästan alla lysrör gett upp. Det var mörkt på nästan varenda på enda ställe. Då gjorde vi så att vi beställde motsvarande lysrör. Lysrörslampor med T8-anslutning. Så det passar i de här de är också. 120 centimeter långa. Så vi kunde bara montera upp dem i de befintliga armaturerna. Det vi fick göra det var ju att byta själva glimtändaren eh, till en LED-glimtändare som egentligen mer eller mindre en kortslutning, eller det är en kortslutning. Så, så att den får 230 volt direkt till lysröret. Och de här som vi satte upp de hade energiklass D. Så att vi får lite eller vi får bra energiklass. Dessutom så är det så att gamla, de gamla lysrören, de gamla lysrören här, de behöver ju ha en induktans och kondensator som hjälper till att hålla igång dem så att de lyser. Men vill man vara ännu mer energieffektiv med de nya led-lysrören, då ska man koppla väck den här induktansen. I, i de här armaturerna, vilket vi har gjort här också, så att vi får bättre energiklass. Men har du djur, människan är också ett djur, så det spelar kanske ingen roll om det är du eller djuren som ska vara i ett rum, så kan man tänka på att skaffa belysning som är flimmerfri. Och det finns regler för detta sedan, jag tror det är 2021, som man införde krav på hur mycket flimmer det får vara från lysrör. Nu kommer man att uppdatera det. Om de redan har gjort det eller om de ska göra det i år så kommer de att förstärka det så att det är ännu högre krav från och med i år. Men eh, då finns det krav på att det inte ska... Liksom, för, för när man har LED-lampor så blinkar det, ja, det gör det på andra lampor också, med väldigt stor hastighet. Och, eh, exempelvis för fjäderfä, de är mer eh, känsliga på att upptäcka att det flimrar. Så när man skaffar belysning eh, överhuvudtaget så kan man tänka på att man ska ha flimmerfri belysning. Och då kan man ladda ner en app från Arbetsmiljöverket som heter Ljus. Och så tar man med sig en bit skrivapapper som man sätter över kameran på eh, telefonen. Om jag då startar appen Ljus så får jag tala om att det är elektroniskt ljus jag jobbar med. Här nere i hörnet så kan jag välja vilken miljö det är. Och då Om jag scrollar ner en bit här så kan jag hitta ljurstall. Och Då kan jag välja den. Och Sen så ställer jag mig och så riktar jag det här upp mot ljuset. Och så mäter jag. Står här också och beskriver hur jag ska göra. Och så mäter jag hur mycket ljus jag får. Och då fick jag 520 lux. Vilket är tillräcklig belysning. Sen har vi här nere till vänster den andra knappen så kan vi mäta flimmer. Och då ser vi att det är en suddig bild. Bara. Det är ju kameran där med en suddig bild och det beror ju på att vi har skrivarpappret i vägen. Och så kan jag börja mäta den. Och så mäter den och mäter den. Och så får jag reda på här sedan att mitt, min lampa är eh, bra. Det har varit en utmärkt teknisk mätkvalitet och att den uppfyller IEES krav där med, för belysningen. Så att eh, den här belysningen som vi har här i taket, de eh, LED-lamporna vi köpte, de håller tillräckligt god kvalitet för att eh, ha djur här inne. Jag ville visa det här inne i pannrummet och det har ju ni som har sett filmen som handlar om eh, vårt smarta stängsel där vi kan styra stängslet via SIR, alltså röststyra eller via Home Assistant eller så. Där pratade jag om den här från Eotech. som är egentligen en räckviddsförlängare. Det nätet vi har det består mycket av Zigbee-enheter. Zigbee är ett nätverk som är ganska, eller det är säkert och den bygger ihop sig av olika enheter som du har på, i ditt hus eller din gård. Exempelvis här så har vi en temperatursensor som mäter temperatur, luftfuktighet och den mäter också lufttrycket som vi har här inne i pannrummet. Som vi, vi har här så att vi vet hur varmt det är och vilken luftfuktighet vi har i pannrummet. Men tillbaka till den här, Eotech Range Extender. Den gör så att vi kan skicka signalen ifrån bostadshuset hit ner. Vi har en motsvarande plugg uppe i huset som gör att den räcker längre. Och den här pratar alltså Sigby. Vi har valt Sigby för att det är ett säkert och ett bra nätverk. Sedan så är det, beror det lite på den här delen här. Den är en batteridriven så den skickar bara signal upp. Medan det finns andra enheter som sitter eh, som bakom dosor och så. Som, eh, som man kan styra lampor och sånt. De bygger ofta ut nätverket så att signalen hoppar mellan alla de här enheterna som man har runt om på gården. Eh, när vi är i pandemin så kan jag också visa, vi har ju en film om eh, att ha en elpatron och, och egentligen så skrev vi att vi sparar solelen ner så att man kan köra solel när det är gott om solel om man inte vill köra ut det på nätet. Så kan vi värma vår ackumulatortank och använda det som ett batteri. Batterier behöver ju inte rent tekniskt vara att du sparar elenergi. För vår del så är det jättebra om vi kan spara varmvatten som vi kan ta ut sedan när det behövs. Men här förbereder vi. Här har vi en trefaskontaktor på 400 volt här inne som vi styr med en, en 230 volts brytare. Den här brytaren är ju tänkt att vi ska kunna sätta en exempelvis en Zigbee-enhet som vi kan styra från Home Assistant. Läsa av solceller, elpris eller vad vi nu vill göra och så bara styra den här brytaren automatiskt ifrån det. Och nu hamnade jag plötsligt i eh, träverkstaden. Pannrummet är ju en bit utanför här. Men anledningen till att jag hamnade just här nu, det är här. För här ser vi en grej från Ikea. Det är en nätdel med ja, mobilladdare egentligen. Men Ikeas grejer är Zigbee, deras smarta hemgrejer. Så de kan jag koppla direkt till min Home Assistant. och Just den här mobilladdaren den fungerar som en repeater som skickar vidare den här eh, Zigbee-signalen. Så från den här pluggen som satt i pannrummet så kan signalen hoppa hit och sen kan den hoppa vidare i den här byggnaden. Och det gör den genom att bara vara en laddare som sitter i vägguttaget så skickar den signalen vidare. Och den skickar signalen vidare till vårt kylrum. för här har vi också en sån här temperatursensor som mäter temperatur, luftfuktighet och så. En Akara, det Aqara T1 temperatursensor, batteridriven. Så signalen kan hoppa hit från manhuset så att vi lätt kan få in grejerna till vår Home Assistant som vi har där uppe. Det var Aqara. Vi har mycket Aqara grejer, men som sagt vill du ha så kan du använda Ikea, exempelvis en sån här lampa, en E27 lampa. Det är en trådfri lampa från Ikea. Eh, satt i, i sig i en annan glaslob men själva lampan är en E27 lampa i Ikeas trådfria sortiment. Och den pratar Zigbee vilket gör att jag kan koppla den direkt till vår Home Assistant där vi har en, eh, en Zigbee-sticka på den. Vi behöver inte använda oss av Ikeas Gateway om vi inte vill det förstås. Och sedan så har vi, som jag berättat tidigare, i en tidigare film så har jag berättat under, det var stängselfilmen, hur vi har kopplat ihop eh, vår Apple HomeKit eller e Apple Hem till eh, vår Home Assistant också. Vilket gör att jag nu kan styra den här lampan genom att göra så här. Tänd studion. Och då tänds lampan. Om du vill se mer av den själva styrningen så rekommenderar jag att du tittar på filmen som handlar om hur vi styr vårt elstängsel där jag går igenom hur vi har med olika delar och hur de är sammankopplade med Home Assistant. Så den lampan där borta i hörnet i studion den styrs alltså från vår Home Assistant. Så den är lagom tänd på kvällar och tänds lite på morgonen. och så, så. Lite mysbelysning här inne i vår studio. Vill du sätta igång med Home Assistant så är det inte jättesvårt. Eh, jag skulle rekommendera att man kanske tittar på någonting som heter Home Assistant Green som är en låda som är liksom färdig, eh, gjord för Home Assistant. Och den kan man köpa i olika elektronikbutiker. så Jag kan lägga en länk nere i beskrivningen på den. Eh, vill man köra Zigbee som vi gör i Sundhult för att det är säkert och det bygger upp sånt här mesh-nätverk och så. Då får man köpa med en sticka också så att den klarar av att prata Zigbee-protokollet ut. Men köper man de två delarna så det är lätt att komma igång. Och det är bra beskrivning. Du bara pluggar in den här enheten på ditt nätverk. Och så får du hjälp att installera den. Och den har du grejer som sitter kopplat i ditt hemmanätverk så kommer den att hitta det automatiskt. Och det finns ofta lätta guider för att hitta att koppla in det till exempel till en Ikea-lampa eller så. Det är inga jättehöga trösklar på det sättet. Och, ja, jag har ju berättat att vi använder mycket aqara grejer och så. Det har varit jättelätt att få in dem i vår Home Assistant. De här temperatursensorerna och så. Inga problem alls. Och sen så kan man ju ta det här vidare med gårdsautomationen och styra sitt stängsel. Och det projektet vi håller på med nu, det är att vi försöker ta en sån här ESP32, en liten, liten dator för att läsa av en flödesmätare. Och den här flödesmätaren ska vi använda för att detektera läckor. Går till djuren. Vi ser om det är ett flöde som ligger konstant och kanske ligger och smygläcker någonstans. Och så kan vi upptäcka det och åtgärda det så snart som möjligt. Akara har faktiskt en grej som du kan sätta på en sån här vanlig ventil, en kran, som stänger den kranen. Vilket gör att vi kan använda flödesmätaren för att stänga kranen eller öppna den och tidstyra och sådana saker. Det går att göra hur mycket som helst med Home Assistant. Det vågar, man ska bara våga prova. Frågan är om du vill att vi ska berätta mer om eh, hur man arbetar med Home Assistant och så här på vår kanal på Youtube. I så fall får du skriva det i kommentarerna så får vi överväga om det är tillräckligt intressant för tillräckligt många att vi ska fortsätta att berätta hur vi kan använda det som en smart gårdsautomation. Jag säger hej hej från Sundhult.